donera handlingar till föreningsarkivet för föreningar som ni har varit med eller är med i. Och det är protokoll och bokföring och allegat som vi hemskt gärna tar emot. Vi sitter nere i föreningsarkivets lokaler i biblioteket på måndag förmiddag en liten stund. De flesta måndagar. Och idag har vi tagit emot här på biblioteket. Har vi tagit emot handlingar också ifrån en del föreningar. Så ni är hjärtligt välkomna att lämna in era dokument från föreningarna.